börjar väldigt kompakt från topp till libro. Är det inte många meter? Den är fin i djupet. Det är Johansson som kommer fri med målvakten och gör mål. Topp. Bra passning av Svensson. Här kommer Lindqvist till Kajola. Ja. Ja, bollen går som på ett snöre. Verkligen. Jättefint anfall. Ja, och Gustav Wallin som fick åka och sätta sig på botbänken 10 minuter. Där satt en bra skott. Söder som hänger dit den. Ja, bra läste han bra. Ja, Blomqvist. Mm. Kommer Ljusdal. Och det är bra. Oj oj oj. Det skadade kommer in igen. Ja, tyvärr har Skalberg. Vi ska se vad som händer. Hur långt Svensson kommer. Ja, där då. Ja. Lyft av Svensson till Lindqvist. Och den är jättebra. Och det är onside. Ja, helt ska vi se. Och Majonen, aj då. Ja. Gjorde lite stoppfint där Lindqvist. Så att dags för 4-3 nu tror jag. Pettersson står främst. Aj. De lirar den. Ja. Jajamän. Ja, det är Nilsson som är petar in den. Flodberg som bryter och sen så är det frågan om det var en passning till Nilsson där eller om det var en tappad dragning. HB hotar inte speciellt mycket med sina toppar. Tar han sig igenom det? Ja, det gör han fantastiskt bra. Suveränt. Ja. Bra gjort av Victor Lindahl. Kajvola långt bak. Det tar på mållinjen. Och där är det 6-3. Johansson, Svensson. Tillbaka till Svensson. Lägg ut där höger, Johansson. Ja. 7-3. 7-3.